hörni, utöver kanske en kall drink och lite sololja, någon att plaska med i poolen, så finns det ju saker som man absolut inte får missa om man vill få till den där riktiga sommarstämningen. Och det är ju alla prylar som hjälper till att göra just sommaren till ett riktigt kalas. Därför har våra vanliga paneldeltagare Ola och Linda fått lite förstärkning av prylexperten och teknikspanaren, får vi säga, Julia Skott. Yep. Varmt välkomna allihopa. Tackar. Jag tänkte, innan jag går på dig Julia, så ska jag kolla med Ola och Linda. Vad ser ni som de mest underskattade sommarteknikprylarna? Vad har inte lyfts fram nog, tycker ni? Alltså om man tittar lite generellt, men som jag kanske använder mest på sommaren när jag börjar vanka semester, är en riktigt bra laddare med sig. Du kan byta kontakter på så det funkar över hela världen och som krämar ur ordentligt med ström så att du kan ladda alla enheter i en liten grej som är smidig med sig. Efter att ha testat den 30 olika så har jag hittat den som är bra. Det tog så lång tid. Men det gör ju det. För att man, så här, i vissa fall så får man ju med sig så här, en adapter och ett eget grenuttag. Och liksom, det... Helt bisarrt. Sen får man liksom ingen mer packning med sig. Min kille har alltid med sig en egen liten väska full med bara laddare som alla säkerhetskontroller bara, nej hörru. Det här går inte. Som också man kan stoppa in precis vad som helst för att få ladda. Linda, är du lika fixerad vid laddningstider eller har du några andra sommarprylar? Nej, inte jag. Jag dammar av iPodden. Jag bara älskar den. Jag vill inte ha allt i min telefon. Jag vill ha musik i för sig. Så att iPodden är mycket underskattad, ska jag säga. Ja, vi har ju en hel del saker som har just kanske lite grann med det, båda sakerna ni har nämnt att göra. Jag släpper loss dig nu, Julia. Berätta, vad ska vi ha för prylar i sommar? Ja, gud, vad ska man inte ha för prylar i sommar? Det är det här att man säger alltid att man ska åka ut på landet och man ska slappna av. Och man ska, men det är ingen som faktiskt, folk står ju ändå i hörnet av liksom landstället och bara, har jag någon mottagning? Så det är lika bra att liksom ladda upp. Ja, men vi börjar med de grejerna då, telefoner och plattor och såna här saker. Precis, då är det väl, alltså just laddning är ju det här att det finns massa olika. Det finns såna här extra batterier som ger extra kräm om man ska med, så man inte har någon laddsladd eller något uttag. Men hur är den där? Den där är bara som ett extra batteri, det är ingen man kan sätta på telefonen. Nej, nej. Den kan ju koppla till vad som helst egentligen. Precis, den kan ju koppla, den har ju bara så här ut liksom vanliga uttag här. Sen har vi här, som vi hade haft med i ett tidigare program också, det här är en solcellsdriven laddare. Den där är ju otroligt smart, men funkar den? Det är det man undrar. Ja, du får ju vänta ett tag. Men det som är smart med den här, just det här, att den har här på baksidan, har den, som man kan visa de här, sladdar och grunkor till i princip allting allt du kan vilja ladda. Och det är det som är smart. Att både iPhone och Android. Och... Precis. Grejen med de där är faktiskt, de har ju funnits ett tag, men på senare tid har de faktiskt blivit otroligt mycket bättre. Mm. För 5-6 år sedan så var de helt odugliga. De är skitfula, så de fanns ingen funktion jag har. Nu funkar de faktiskt. Men hur bra är de då? Hur mycket laddar de? Alltså många gånger så kan de ju ladda i princip fullt, i princip lika snabbt som en vanlig. Alltså igen, numera. En gång i tiden var det så att du la ifrån den och så var det liksom, imorgon kan du liksom ringa ett samtal till. Kanske. Ja. Men numera så laddar de ju i princip lika snabbt som att stoppa in det i ett vanligt förutsatt att solen är fram i sig eller räcker det. Ja, jag tänkte på generella bara så extra batterier och extra. Men jag tänker på solcellsgrejen där, för den är ju väldigt intressant. Ja, den är nog snarare sån som man laddar upp i förväg och sen laddar. Jag tror inte den laddar i realtid riktigt motsvarande. Så tyvärr. Det är inte riktigt där. Men vad kostar de här? Ja, det varierar jättemycket. De kan komma ner till bara några hundralappar numera. Okay. Och igen, det varierar ju på hur bra de vill ha. Många av dem är ju lite som äldre mobiltelefoner, eller snarare nya mobiltelefoner, att de håller ett antal laddningar och sen börjar de sega. Man får köpa med sig 8-10 stycken. Okej, det låter ju jättebra. Vad mer ska vi kika på här? Högtalare har vi här längst fram på bordet. Inte den här lilla kylskåpet, det kommer till sen. Högtalare, det är så att nu vet jag att Ola här är en ljudpurist. Men många andra gillar ju att ha med sig lite ljud på picknick och så vidare. Och vissa bara sätter sin iPhone i typ en tekanna så det studsar lite och då får Ola utslag. Men det finns ju då såna här dockor som man liksom sätter ner telefonen i. Det finns trådlösa, Bluetooth, massa olika varianter. Så att du kan just gå iväg och inte behöver ha telefonen låst vid dockan. Och där, vad Ola än säger, så finns det sådana med vettigt ljud. Även där kan du få liksom någon hundring upp till några tusen lappar, helt beroende på vad du lappar. Men titta på sådana här då, till exempel. Är det här bra? Är de bra ljud i de här till exempel? Det är okej ljud. Ja. Jag skulle inte säga att de är de absolut bästa, men de är absolut inte bland de sämsta heller. Och sen kan man ju se också, de här är ju ganska stora. Ja. Det ger ju möjligheten att bygga in överhuvudtaget någon form av liksom basdiskant och justering och så vidare. När du har de här små runda som jag tror att vi alla har sett, då är det ju ungefär som att sätta en tekanna. Ja. Men du får ljud på en picknick om ingen i sällskapet säger att de skäms. Varför du, Linda, är det här någonting du skulle investera i? Ja, någon mindre variant. Inte något jättechabrak. Ett absolut. Jättebra tips, de här små högtalare också, om man har en äldre bil, som vi har i min familj, där högtalarna, alltså det går inte att lyssna på musik. Så då kopplar man, så kan man lyssna på så här, för att om man nu ska åka, som nästan alla åker, längre någonstans på sommaren. Att kunna lyssna på musik kan rädda båda förhållanden och resor. Men jag skulle vilja säga så, just vad gäller ljud och de här grejerna, att
där får man lite vad man betalar för. Lägg några hundralappar extra så får du faktiskt ganska mycket. Men du som är en ljudnörd då, vad skulle du nöja dig med så att säga? Vart skulle du lägga dig rent prismässigt tror du? Nej men alltså, om man är uppe någonstans en 1000-1500 så får man någonting hyfsat vettigt. Det var det också tänkte. För det är, brytpunkten ligger det är lite liksom. Så som vi säger här också, att du måste ha lite volym på dem för annars får du aldrig något bra ljud. Ljud ja, handlar ju om att volym, du ska... Volym bemärker plats, inte... Ja, nej, men precis. Men du skulle ju aldrig lyssna på musik på picknick heller. Nej, men då ska man ju njuta av det fina vädret och sällskapet och de goda vinerna och allting vad det är. Det är trevligt att du umgås med folk du gillar på semestern. Precis, än så länge. Ja. Men på tal om viner, man spiller ju mycket och såna här saker. Det finns ju en hel del skal att skydda. Det har kommit väldigt mycket roliga skal. Och då finns det ju både såna som såna här som mest är till för att skydda i allmänhet. Som är som du är på stranden och du inte vill att den ska liksom... blir blöt när det regnar. Ja, det här är ett jätteobehagligt latexskinn. Men som då är till för att du ska kunna swipa bra. Och sen finns det ju såna här mer avancerade grejer. Den här är alltså vattentät till 5 meter. Och jag tänker så att kunna instagramma även en gädda eller något, sina fötter tror jag att de flesta. Men alltså, vad har man för täckning 5 meter under vattnet egentligen? Är den bra? Jag har inte hunnit testa den, men jag får rapportera. Och den har en liten snodd här som man inte tar. Alltså, den där har man inte i bröstfickan. Nej, däremot tänker jag att det här är ju schysst för att man kan ju ha den här och kanske någon hundring i... Alltså för att inte för jag skulle inte våga lämna telefonen på stranden. Så den här kan man liksom, även om man har en sån här gummisnodd om handen som en nyckel på badhuset. Men sånt, och det finns det också numera även till iPads, såna som mest just skyddar mot beroende alltså, på vad är man på stranden och har iPaden med sig, ska man ta med den ner i vattnet då? Nej, det här är nog mer om man vill sitta ute när det regnar för att man inte längre står ut med människorna man är på semester med. Men som såna här, den här ser ju ganska robust ut den här plasten. Går det att dutta på den? Ja, det är liksom det som är. Den här är inte samma läskiga plast. Nej, den här men den är liksom att den ger ju med sig så att man ska kunna... Jag tror inte man ska skriva några längre krångliga kärleksmail, men som sagt... Kanske nu kan man alltså jobba även i vattnet, det är grymt bra. Fantastiskt. Ja, eller hur? Ta aldrig semester på semester. På tal om att jobba i vattnet. Det ska man skriva, här ska man inte ha i vattnet. Men om man ska skriva de där långa jobbmailen ute i, och inte orka med sin hel dator, så är ju såna här små tangentbord. Finns det massa varianter. Den här, om man ställer ner så kan man visa, den har även ett litet ställ. Så att man får den här laptopen som man skaffar iPaden för att slippa. Men vad ligger de här på prismäss? För en av anledningarna till att jag aldrig skaffat en sån här är just att man känner sig, jag orkar sitta och skriva på långa saker på den här. Men är det här dyrt då? Det kostar lika mycket som en De behöver inte alls bli det. Det beror lite på igen hur tunna de är och om de har ställ eller inte. Men även där så här 1000 lapp eller under, 1000 lapp eller över. Ja, på. Eller på 100 lappar tror jag den här. Ja, alldeles säkert. Okej, men alltså det finns ju väldigt mycket saker till telefonen, men det finns ju också så väldigt mycket olika prylar att välja på. Vad har ni där ute för tips, funderade jag på och gav mig ut på stan och frågade. Förutom mobilen, vilken är din bästa tekniska pryl i sommar? PS3. PlayStation alltså? Ja. iPaden tror jag nog ändå. Men då kanske det är nog mest för att sonen sitter med den en stund så kanske man får lite fixa middag och sånt. PC:n eller iPaden? Helt klart. Vilken är din tekniska favoritsak i sommar? Ja, datorn kommer vara med. Men annars är det mobilen som kommer vara det. Och GPS-navigatorn. Glassmaskinen kanske. Ja, det måste jag hålla med. Jag tycker också att glassmaskinen är den absolut bästa grejen. Och där kan jag säga, eftersom det här inte är public service så får man komma med specifika tips. Ja. Kjell & Company har just nu rea 200 spänn för en glassmaskin som gör 1 liter alldeles vettig glass. Det är så man räddar sig. Eller hur? Men seriöst, utöver glassmaskin, vad kan trumfa en glassmaskin egentligen i tekniskt väg? Nej, ingenting, tror jag. Nej, men en glassmaskin är ju roligare, men jag tror att just så här, telefontillbehör är ju det som alla vill ha det, för att vi blir helt handikappade när telefonen antingen är blöt eller död eller håller på att ladda sig. Ja, det var ju väldigt många man kunde som ha så här signalförstärkare som funkar, tror jag att väldigt många skulle köpa och ställa just ett hörn av sommarstugan. Som stärker mobilsignalerna. Ja, precis. Men sånt är väl tyvärr lite olagligt? Ja, det är inte så noga. Men annars, det många gör förutom glass är ju grilla. Ja. Och då finns den här iGrill. iGrill? Precis. Alltså, ska det vara så ska det vara inte. Men det är en trådlös grilltermometer. Alltså att du har den här kopplar du in i köttet, gör du inte, du stoppar in den i köttet. Och sen har du med en liten grej bort till där du sitter och dricker öl eller gör sallad beroende på vem du är för person.
Och så säger den till då, men nu är du på 50 grader eller vad det nu är du håller på med. Men alltså, varför heter den iGrill? Är det en... För att de är lite såhär, hehe, Apple. Jag tror inte att den är... Jag får dem det. Men... Nej. Men alltså, det är inte som att stoppa in telefonen i den där och den mäter temperaturen. Det gör, kan man säkert göra. Det finns alla möjliga varianter. För det finns också, som sagt, vissa människor vill ju stå över grillen hela tiden och då kan man ha en sån här grilltermometer som en gaffel. Okej, okay. Men det här är som en trådlös, eller vad ska man säga, portabel... Precis, så att du kan hålla koll på det. Sen är vi också, om man blir för varm medan man grillar, så har vi en liten USB-fläkt där borta. Den är väl kanske mer om man är varm när man sitter vid sin dator. Hur bra är den egentligen? De kan vara ganska bra om det här faktiskt. Ja. Alltså det är ju en fläkt liksom. Ja. Blir det ordentlig fart i den? Ja, de där blir ganska bra fart i. Sen har vi ju då här, vi har fått låna från Coolstuff. Ja, var det den här, alltså jag blir ju lite så här tonårs-college-lycklig av det här. Det här är en mini-fridge. Okej. Ganska stor ändå. Precis, för att man, det roliga är att den är ganska tjock för att den ska hålla kylen, så den får inte plats med jättemycket. Men Ola kan få en läsk om han vill. Den är svinkall. Oh, och det som är ballt med den här är ju att man kan även koppla in den i bilen. Alltså den har en billaddare. För det kan jag tänka mig väldigt skönt igen om man är på den där långa, väldigt fast jobbiga bilen. Då behöver man en bil alltså. Då behöver man en bil. Men jag tror att den går att koppla in andra saker också. Just det. Du kan ju försöka bryta in en bil och koppla in liksom. Jag var bara ute efter att få ström till min frys. Men det där är ju två nyttor igen. Det där är ju riktigt. Precis. Och då har vi sen den här lilla också, lilla gulliga USB-kylen. Där får man plats med en öl, tänker jag. Men det... Ja, en liten öl. En liten öl. Hur mycket får man plats med i den här då? För den här var ju ganska stor. Alltså jag tänker, man får garanterat plats med liksom varsin dricka och någon macka eller någonting. Sexpack ser ut och passar. Precis, om man tar ut. Men funkar de här lite grann som en kylbox även när man har kopplat ur den? Så håller ja, precis. Det är därför ni är så här, om du känner, den är också lite så här, det är väldigt mycket tafsande i det här programmet. Den är liksom lite så här svampig. Så att den ska hålla kylen ordentligt. Den här tror jag inte jag vågar uttala mig om den håller kylen. Men från kyla till värme också, du har någon värmare med dig någonstans? Eller? Ja, det är ju sånär att jag dricker inte så mycket kaffe. Men människor som inte går över till islatte dricker ju kaffe även på sommaren. Och då finns det ju väldigt många såna här USB-värmare du ställer muggen på. Men de där brukar vara riktigt usla. Ja, det är mer en plojgrej. Däremot, det jag gillar är det finns såna här som kommer med en särskild mugg som även rör om. Medan du sätter liksom rör runt. Men då är det bara den muggen du funkar med. Så liksom rör runt kaffet så att det liksom kalla kaffet rör sig hela tiden mot plattan. Så det blir någon form av... Men då kan vi inte ens röra om i kaffekoppen längre. Nu börjar bli... Nej, men man måste hålla iPaden med bägge händerna för att spela Candy Crush. Vad säger du, Linda? Vilken av det här vill du helst skaffa? Jag tar frysen, jag tar det här skalet, fläkten känns bra, en liten högtalare. Så vi tar hela bordet upp. Och till Ola finns det iGrill kvar, kan man säga. Mm. Ja, måste jag ta det? Alltså, jag skulle vilja slå ett slag för något som faktiskt inte finns här. Det är att se till att ta med en riktig kamera på semestern. Skit i den här mobilkameran, för den är riktigt, riktigt dålig i alla lägen. Och även där kan vi prata om att numera finns det även ganska små kameror med riktigt bra objektiv och liksom där du kan ta vettiga bilder. Du behöver inte ha en sån här jättesystemkamera, utan du kan köpa små bra grejer. Bra tips hörni, oavsett om det är glassmaskin eller iGrill eller en riktigt bra kamera, så är det ju ändå sällskapet som är det viktigaste. Ska vi summera upp det så? Säg du och säg hej då. Precis. Hörni, stort tack för att ni kom. Tack till dig Julia, tack till Ola och Linda också. Och tack för att ni tittade, så ses vi snart igen med fler bra tips hoppas jag. Ha det gott så länge. Hej då. Men jag skulle vilja ha... Min läsk försvann nu. Fler grejer jag ställde den här i för att visa. Jag skulle ha fler grejer som man kan stoppa i eller köra i bilgrejen. Is this the place where science crosses the line? Is this the moment when good intentions become evil doings? Sometimes our experiments lead us to the shadows. But how far is too far? Join me. And see what happens when science gives in to the dark. Den mörka sidans teknologi, lördag klockan 21 på Discovery Channel. Question everything.